Hjärtligt välkomna till ytterligare ett program i serien Trafikdags. Och i dagens program så har vi ett specialtema. Vi kommer att ha mycket fokus på just alkohol, droger och trafik. Bland annat så har vi med oss vår kollega Sverker Olofsson som har träffat Felicia Ekegren. Och Felicia är mamma till Siri som förolyckades i en olycka 2020 då hon blev ihjälkörd av en rattfull förare. Vi hör dem lite senare här i programmet. Tove är tillbaka med Trafiknytt direkt och idag så rapporterar hon bland annat om den senaste snösmockan som slog till över Västra Götaland. Nu vill regeringen se över Trafikverkets uppdrag när det gäller vinterväghållning. Och Volvo har dessutom tillverkat den sista dieselmotorn. Kristoffer är tillbaka och i denna vecka så testar han elbilen Nio EST Touring. I Vägens brott idag så har vi med oss polisen Jonas Rutgersson som berättar om vikten av att polisen får in information om just pågående rattfylleribrott och drograttfylleribrott. Vi har också med oss Marie som har kartlagt de senaste veckans händelser när det kommer till vägbrott. Men innan vi lämnar över till Sverker här och Felicia Ekegren i studion så har vi begett oss hem till Felicia där hon tog oss tillbaka till 2020 då hennes dotter Siri blev ihjälkörd av en rattfull förare. Jag heter Felicia. Jag miste min dotter Siri 27 augusti 2020 i en bilolycka orsakad av en rattfyllerist. Hon blev bara 5 år. Men hon ska sova hos oss idag och så ska jag väcka mamma. Jag hade tagit ett extra pass på jobbet så jag skulle helt plötsligt jobba kväll. Men på morgonen så var jag hemma med Charlie som var 1 år vid tillfället och Siri som var 5 år. Och vi började våran dag som så många andra dagar. Vi åt frukost ihop och sen gjorde vi oss i ordning och så säger min man att han kan köra mig upp till jobbet. För de ska ändå åka till Siris farmor då och Charlies farmor. 8:45. Så sitter jag vid bordet och dricker lite vatten. Då hade de precis åkt ifrån Siris farmor. Och så tittar jag ut. Och så ser jag en brandbil köra riktigt, riktigt fort. Ungefär 8:55 så ringer min telefon. Så jag svarar. Och då säger en kvinna, jag heter Kiki. Och jag står här med din man. De har varit i en bilolycka. Här har du din man. Och så hör jag min man säga, älskling, jag tror inte att hon lever längre. Och där och då så vet jag att hon inte lever längre. Och så säger han kom så fort. Han kom på fel sida av vägen. Jag kunde inte väja. Så de frontalkrockade. Och Siri dog direkt. Tjugo över nio på kvällen så står jag utanför akuten. Och så ser jag att en präst går förbi. Och då bara vet jag. Och jag skriker till min syster att där går ju en präst. Det betyder att hon är död. Och till slut så bär mina ben mig in på akuten. Och där ser jag Charlie i famnen på en sköterska. Och han sträcker ut sina armar mot mig och jag mot honom. Sen knackar det på dörren. Och så kommer det in 2 läkare. Och så säger jag direkt, du behöver inte säga någonting för jag vet redan. Hon klarade inte sig. Jag vet redan. Och så säger han, ja tyvärr så klarade inte Siri sig. Vi har gjort allt vad vi har kunnat. Och så säger han att hon ligger i ett rum här ute. Och de öppnar till rummet och där ligger hon. Och först tänkte jag det här, jag känner knappt igen henne. För att hon... Helt plötsligt var hennes hår alldeles tovigt och mörkt. Och
den livligaste personen jag någonsin har träffat i mitt liv. Med den som har haft mest energi, vårt klister i familjen. Hon som kom och gjorde oss till en komplett familj. Nu ligger hon död. Och jag går fram till henne och tar hennes händer. Och så viskar jag till henne: mamma är här nu. Jag pussar på dig nu. Och jag pussar henne på kinden och jag pussar henne i huvudet. Och på hennes händer. Våra barn visste ju inte att hon inte hade klarat sig förrän dagen efter. På fredagen. Min äldsta dotter hade med sig en Barbie till Siri. För att hon visste hur tråkigt det var på sjukhus. Så hon ville att hon skulle ha något att leka med. Och när jag såg den dockan i hennes hand så gick mitt hjärta i 1000 bitar. Och att behöva säga till dem att hon inte klarade sig är nog det värsta jag behövt att göra. Och vi fick gå in med våra barn och säga hej då till henne. Siri begravdes den 10 september 2020 i Slättåkra kyrka. Det här är Siris minneskåp. Hon hade alltid en hatt eller ett diadem eller massa tofsa. Det sista fysiska jag har kvar av Siri. Det är hennes hår. Min pappa fyller ju 30. Du var här och jag fick kolla dig. Tycker han är en gammal gubbe nu? Sista gång. Nu är ju sorgen min vän på ett annat sätt. Den gör ju att jag minns min dotter och saknar det hon gjorde och saknar det vi hade. Numera gör hon skillnad för många andra genom att berätta hennes historia och vad som hände med sig. Att bara en person tänker att när jag sätter mig ut och kör bil. När jag har druckit, när jag drack igår, jag sätter mig ut och kör. Om du vore här så skulle jag kunna hålla om dig hårt. Om du vore här så skulle ingen känna svårt. Om du vore här och jag fick hålla dig bara sista gång. Om du vore nära mig. Om du vore nära mig. Om du var här. Jag kommer aldrig glömma stunderna med dig. Du kommer alltid finnas inom mig. För om du vore här och jag fick hålla dig bara sista gång. Du vore nära mig. Om du vore nära mig. Om du var här. Alltså, det är smärtsamt. Det är nästan outhärdligt, måste jag säga, att lyssna på vad jag känner att man bli påverkad. Ja, det tycker jag också. Ja. Nu har du gått, alltså inte riktigt 4 år har du gått. Nej, inte riktigt. Inte riktigt. Hur känns det idag, i denna stund? Hur känns det att se det här? Alltså, jag blir ändå glad av att se henne. Ja, då är det ju det. Ja, då är det ju det, förstås. Hon var ju gullig och vansinnig. Ja, det var hon. Hon var fantastisk. Nej, men jag tycker det är viktigt att prata om. Jag tycker det är viktigt att prata om vad som faktiskt händer. Och att det faktiskt sker varje dag. Mm. Men om vi tänker på den här mannen, jag såg ju på de här siffrorna i slutet av filmen, han var ju ordentligt rattfull, det var ju inte någon nästan fall här, han var ju aspackad som man brukar säga. Grovt rattfull. Nu vet jag att han har dött också, men vad tänker du om honom? Alltså jag tänker ju att jag önskar inte livet till en människa, det gör jag inte. Nej. Däremot så är jag ju väldigt lättad att han inte är ute och kör i trafiken längre utan körkort och rattfull. Men jag tycker han tog den enkla vägen ut. Han tog den enkla vägen? Ja.
Hur tycker du samhället ska agera? Men det är ju faktiskt en samhällsfråga. Man pratar ju om straff och man pratar om vård. Det finns ju massor av sådana olika nyanser. Och det är väl en kombination som egentligen gäller. Hur skulle du vilja att samhället reagerar på sånt här? Alltså jag skulle väl tycka att de faktiskt ska sitta sina straff och släppa en människa efter 1,5 år i fängelse som är dömd till 2 år och 9 månader. Det är ett hån mot oss familjer. Mm. Jag hade önskat att rehabiliteringen hade varit bättre när de har när de får lov att gå ut igen och så här, att de har permissioner och så här, att de faktiskt inte ska sitta och dricka på sina permissioner och så här. Jag önskar att det hade varit mer rehabilitering för dem. Mm. Vi lämnar honom och vi pratar om dig. Mm. Vi fick ju se i den här filmen hur dina tankar går och hur dina funderingar går. Men om du tittar framåt, hur tror du att känslorna kommer att förändras i framtiden? Jag mår ju bra av att få prata om henne. Och genom att prata om henne så lever hon ju vidare. Så för min del så känns det väldigt bra att få vara med och göra skillnad. Och att känna att hon gör skillnad. Att det får kanske folk att tänka till på vad de gör. Mm. Men har du tagit det nästan som en livsmission? Att du ska berätta, att du helt enkelt ska åka runt och berätta om hur du, vad som hände och hur det känns? Ja, lite så. Det är ju det som får mig att hålla mig ovanför ytan. Ja. Att få prata om henne och dela hennes historia. Mm. Och känna att hon gör den skillnaden. Men landar du ofta i mörka stunder du känner, jäklar, en sekund. Och sen var det slut. Alltså, dyker de tankarna ofta upp hos dig? Ja, men det gör de. Det gör de. Kanske inte lika ofta nu, för jag har ju accepterat det som har hänt. Men det är klart att de kommer, och speciellt när det är högtider och så, då kommer de ofta. Mm. Alltså det är nästan svårt att prata om sådana här frågor. Frågorna blir så himla konstiga. Men kan det bli till sist en ljust minne av det hela? Förstår du, jag tänker det. Kan det vända om så att istället för att man gråter så skrattar man? Ja, så är det. Så är det så? Ja, alltså. Så är det. Vad härligt är egentligen nu. Ändå att det är så. Jag sitter ändå och ler när jag tittar på filmen om henne. Ja, men jag tänkte på det. Ja. Du såg nästan glad ut. Alla vi andra som finns här i studion, vi är verkligen inte glada. Ja, men för mig så är Siri ljus och lycka. Och jag är så tacksam att jag fick uppleva min dotter. Även ifall det var 95 år för lite, så har jag fortfarande fått uppleva henne. Och det gör mig glad att se henne och minnas henne. Sen är jag arg på det som hände och ledsen på det som hände och önskar att det skulle bli skillnad och önskar att det skulle bli skärpta straff. Mm. Du, dina andra barn, hur har de påverkats av det här? Eller egentligen skulle man kunna säga hela familjelivet, hur har det påverkats av det här? Det har påverkats oerhört mycket. Berätta lite. Barnen har väl inte riktigt fått rätt hjälp. Det har varit väldigt mycket att man får ordna det själv. Mycket ringande till BUP, mycket ringande till psykologer, sjukhusdiakonerna och så här. Vi har fått rådda det själva, eller jag har fått rådda det själv. Mm. Sen är det, alltså, folk tror att man ska må bra när det har gått ett år, men det gör man ju inte. Nej. Och speciellt inte för barn som mina barn som är tonåringar nu. Det är en väldigt skör ålder och man måste våga prata om det. Och vi pratar alldeles för lite om vad som faktiskt händer. Mm. Så vi... Hemma så är det väl, då är det en fristad, där kan vi prata. Mm. Där får de prata. Och det gör ni också, ni pratar mycket om det? Vi pratar alltid om Siri. Mm. Och de kan ju titta på bilder och videoklipp och skratta och så idag. Men du, jag tänkte på det när jag såg filmen. Först att få ett besked att min dotter Siri, 5 år, är död. Mm. Vilket du måste vara, det går inte att förstå hur allvarligt det är. Men sen att berätta för de andra barnen, det är klart kanske inte lika allvarligt, men det måste ju vara en vansinnigt hemsk uppgift också. Ja, det var det. Det var det värsta jag gjort i hela mitt liv. Mm. Jag ville inte att läkaren skulle säga det, utan jag ville att vi skulle få berätta. Och då min exman klarade inte av det. Så det blev jag. Men klarade du av det då? Nej, men jag gjorde det ändå. Mm. Det var väldigt strångt gjort, måste jag säga. Mm. Du, det här är ju natur. Alla vet ju att det inte är så. Men ändå har jag hört de här tankarna.
Har du känt något eget ansvar för vad som hände? Förstår du? Har du kritiserat dig själv för en olycka som du inte hade skvatt med att göra givetvis? Men... Ja, men det har jag ju. Jag skulle ju inte jobba egentligen. Ja, det jag var ett extra pass. Ja, det är klart att det skulle... Egentligen så var det ju jag som skulle sitta där. Egentligen så skulle jag inte sitta här idag, utan jag skulle ha dött i den olyckan. Det hade varit mig ni pratade om. Nej, men du får inte säga så. Det blir ju också så hemskt. Ja, men det hade men det ju hellre så, varit ja. Så. Ja, det har kunnat vara så. Så det är klart att tankarna går där. Samtidigt så det är ju oåterkalligt det här. Mm. Så att det, nu blev det Siri och det... Ja. Men tankarna finns ju där såklart. Men vi måste ju få sluta det samtalet. Vi får inte sluta så. För du ger mig ändå en bild av att de där hemska tankarna tonar ner och ja. Du skrattar av glädjen av att ha haft Siri hos dig. Vi ska ja. Vi få sluta på det. Ja, på det absolut. Sättet. Ja, men så är det. Ja, det är bra. Så är det verkligen. Tack för att du delar med dig av dina behagliga synpunkter måste jag säga. Tack. I en vardag där varje bilresa kan vara riskfylld har vi i denna Facebookgrupp samlats för att vi alla delar en gemensam önskan. Att inte förlora någon vän eller familj på grund av rattfylleri. Vi står enade för en enda sak. Att aldrig någonsin köra påverkad av alkohol eller narkotika. Vi vill inte se hopp och drömmar krossas på grund av att någon ger sig iväg med bilen påverkad. På vår Facebook-sida, jag vill inte förlora vänner och familj, kör inte full. Får du ta del av inslag, filmer och artiklar. En mix av information som både är ögonöppnande och väcker starka känslor. Gilla och följ vår sida. Där varje klick är en handling av kärlek och ansvar. Tillsammans gör vi våra vägar säkrare, fri från alkohol och droger. Tack så mycket Felicia för att du delar med dig av din berättelse och tack också till Sverker. Nu är det snart dags för Trafiknytt direkt och idag så rapporterar Tove om en ny app där allmänheten i Uppsala kan tjäna pengar på att tipsa om felparkerade bilar. Och dessutom har Volvo tillverkat den sista dieselmotorn. Välkommen till Trafiknytt direkt. Antalet olyckor där personer skadar sig på elsparkcykel ökade under förra året, men ökningstakten är lägre än tidigare år. Under 2023 inträffade 3444 personskadeolyckor med elsparkcykel jämfört med 3326 olyckor året innan. Det visar Transportstyrelsens preliminära statistik. Tre personer omkom i olyckor med elsparkcykel förra året. De flesta som skadar sig i olyckor med elsparkcyklar är män under 25 år. Det är vanligt att föraren är alkoholpåverkad och att olyckorna sker på kvällen eller på natten. De flesta olyckor är singelolyckor och orsakas av att föraren kört på ojämnt underlag eller kört in i en trottoarkant. Under veckan satt flera bilar och lastbilar fast i flera timmar på våra stora vägar efter att ett kraftigt snöoväder dragit in. Regeringen vill nu ge Trafikverket i uppdrag att se över hur vinterväghållningen kan förbättras. Det är inte acceptabelt att folk ska behöva sitta fast i flera timmar när det är snökaos, anser regeringen. Därför behövs krafttag. Trafikverket vill i framtiden kunna stänga av stora vägar i södra Sverige innan kraftiga oväder slår till. I dagens läge kan myndigheten till exempel stänga av tågtrafiken som en förebyggande åtgärd vid svårt väder. Volvo Cars har nu tillverkat sin sista dieselbil. Den sista Volvon med dieselmotor lämnade i veckan Torslandafabriken i Göteborg. Det är en Volvo XC90. Bilen kommer att sparas och ställas ut på museum i framtiden. Målet är att Volvo Cars till 2030 helt ska ha lagt om produktionen till elbilar. Biltillverkaren Toyota tänker annorlunda. En toppchef på Toyota säger att företaget kommer fortsätta med dieselbilar ett bra tag till. En ny app för att ange felparkerade bilar har dykt upp i Uppsala. Genom att tipsa om bilar som står fel kan man som privatperson tjäna pengar.
Ingen gillar att få en parkeringsbot. Nu har ett företag i Uppsala lanserat en app där du som privatperson kan tipsa parkeringsvakter om bilar som är felparkerade. Om ditt tips håller så får du lite pengar för tipset. Detta rapporterar SVT Nyheter Uppsala. 7 av 10 svenskar anser att det är helt fel att köra bil efter att man har druckit ett glas öl eller vin. Det visar Systembolagets årliga undersökning Alkoholindex. Det är oroande att inte fler svenskar anser att det är helt fel att köra bil efter att man har druckit ett glas öl eller vin, anser Systembolagets dotterbolag IQ. Undersökningen är baserad på 4921 intervjuer. Cirka 12 500 svenskar kör rattfulla varje dygn. Vad kan förhindra att snö- och isbeläggningar leder till halka på vägarna eller nedisning av flygplan och vindkraftverk? Det undersöker forskare på Mittuniversitetet i Västernorrland i en studie. Forskarna försöker ta fram en sensor som kan mäta den exakta mängden salt som behövs på vägen. För att göra väglaget säkrare påbörjade Mittuniversitetet för 10 år sedan en forskning där väglaget analyserades med hjälp av infrarött ljus. Med hjälp av det infraröda ljuset ska man kunna mäta salthalten på vägbanan. Detta rapporterar SVT Nyheter Västernorrland. Under veckan fick bilisterna på länsväg 218 mellan Trosa och Vagnhärad i Sörmland ett oväntat möte. En 6 meter lång motorbåt låg på vägbanan. Ingen ägare fanns på plats. Hur hamnade då båten mitt på vägen? Det visade sig senare att det handlade om en båtstöld enligt polisen. Det berättar Södermanlands Nyheter. Och det var allt vi hade ifrån Trafiknytt direkt. Och jag heter Tove Lindblom. Nu är det dags för ytterligare en nybilstest och Kristoffer har denna veckan varit ute och provkört bilen Nio ETS Touring. Är det någonting vi har saknat på den elektriska svenska marknaden så är det en riktigt härlig premiumkombi. Och kanske är det här en ny tjänstebilsfavorit. Nio ET5 Touring som bygger på sedanversionen av ET5. Men man har byggt en kombiversion för att det var så många i Europa som ville ha det. Säger Nio i alla fall. Här har vi ju mycket mer blivit kända för våra SUVar. Men jag tänkte att vi tar en titt på den här kombin och ser om den är någonting att ha. Vi kan ju börja med att Nio har ju batteribytarstationer runt om i Sverige där du kan åka och byta ut batteriet och på så vis slippa ladda bilen. Och därmed så har du bytt batteri på 3-4 minuter kanske. Det finns 2 olika versioner av batterier. 75 kWh som kommer 430 km eller ett 100 kWh som kommer 560 km. Men för att utnyttja de här batteribytarstationerna så behöver du prenumerera på batteriet och då kostar det 1800 kronor i månaden för det lilla eller 3000 kronor i månaden för det stora utöver bilens pris som börjar på 576 000 kronor. Det här är inget billigt kalas. Något som är trevligt är att Nio bara kör med fyrhjulsdrivet så det är det enda du får. 489 hästar har du den här bilen som kan göra 0-100 på 3,9 sekunder. Inte illa får man säga. Det går ju naturligtvis också att ladda bilen, då har vi laddluckan här och vi laddar i 11 kW AC eller 125 kW DC. Men det finns en ny typ av batterier där man laddar i 180 kW och den kom faktiskt med den här bilen. Men eftersom man byter batterier i batteristationerna och det blandas här och där så kan man ju komma med ett äldre version av batterier. Vilket jag fick när jag gjorde en långresa på den här så att jag laddade 10-80% på 35-37 minuter. Då är det ju lite surt och känns inte alls lika mycket premium när man vet att det finns ett batteri som kan ladda snabbare som kom med bilen, men jag fick ett gammalt. Tar vi en titt på bagaget här då. Det är en snygg bil det här, det tycker jag verkligen. Elektrisk baklucka, standard såklart.
450 liter här har vi här nu, och det går också att lyfta bort golvet så får man 10 cm djup till, eller höjd. Vi har också lite andra smarta lösningar. Till exempel här kan vi ta loss den här lampan om man är lite våldsam. Så kan man använda den som ficklampa istället. En smart lösning. Vi har också ett 12 volt här bak som kan ge upp till 180 watt. Vi har krokar här i bagageluckan som vi kan hänga jackor på eller någonting sånt. Snyggt. Fäller vi sätet så har vi 1300 liter istället, och som ni ser så blir det inte helt platt, men ryggstöden är i alla fall 40-20-40, vilket är trevligt. Och tar vi och stänger här igen så kan vi få dragkrok på den här bilen. 1400 kilo, den är helt elektrisk, så man tar den från skärmen där inne så poppar den ut här. Vill vi ha någonting på taket så är det 75 kilo som gäller. Innan vi tar en titt på baksätet i den här bilen så vill jag bara prata om de här kantlösa dörrarna. Riktigt snygga, tycker ni inte? Men då finns ett problem. Det gäller ju att när de går mot gummilisten här så ska de ju hålla tätt. Och när jag tvättar den här bilen inför recensionen här, nu har den blivit lite smutsig men den är fortfarande, då läckte det in vatten. Det är inte okej på den här prispunkten. Och ni vill att det här ska vara en premiumbil, då får det absolut inte läcka in vatten. Den här bilen har gått 800 mil, den ska gå 20 000 mil minst innan den är dags färdig för skroten. Och den läcker redan in vatten. Där har vi ett problem. Men titta här i baksätet så sitter man väldigt högt, det är höga knän. Det är 2,5 fingrar ungefär upp till panoramaglastaket. Jag hade väntat mig att i en icke-SUV så sitter man mycket lägre, men det gör man alltså inte i den här bilen. Goda kvalitetsegenskaper skulle jag säga när man tar på saker och ting. Jag tycker om det här fake-lädret som ni använder. Någon form av gummiinredning här också. Känns lite konstigt, men det är ingen hård plats någonstans. Det är bra. Däremot, tillbaka på byggkvalitet. Ska det verkligen vara så här? Nej, det ska det inte. Här i framsätet nu då så känns Nio som många andra Nios. Jag tycker om Nio. Jag tycker att Nio har en av de bästa interiördesignerna som finns på bilmarknaden. Du har en lagom stor skärm, du har en liten fördelsplay där. En riktigt bra ratt som är greppvänlig, trevlig. Knapparna känns bra när du trycker på dem. Du får feedback som verkligen visar att du har tryckt på dem. Du har mobilhållare, mugghållare, en riktigt härlig växelväljare, lite knappar och så. Det känns bra här inne. Materialvalet är igen riktigt trevligt. Här har du en USB-C, en USB-A. Då är vi ute och kör här i stan nu då, och det är absolut en okej stadsbil. Vi ser bra både framåt och åt sidorna. Bakåt är ett större problem, för där har vi en så pass liten bakruta att det blir svårt att se. Utan vi måste använda oss av speglarna som ger en okej blick bakåt. Men den här spegeln hade kunnat användas mycket, mycket mer. Eller som en digital lösning har ju blivit populärt nu. Det hade varit riktigt bra här. Vi har enpedalsläge som finns, men den går inte helt ner till noll helt och hållet. Den går heller inte att stänga av helt och hållet, vilket betyder att om du absolut inte vill ha det, då kommer du ändå ha alltid någon form av inbromsning. Och likaså om du vill att den ska gå hela vägen ner till noll, så kommer inte det heller vara möjligt. Så här på motorvägen så upplever jag bilen som väldigt bekväm. Den är inte så stötig och det är trevligt. Kommer upp lite väl mycket vägljud kan jag tycka in i kupén. Stödsystem och sådana grejer fungerar mycket bra. Man vågar lita på systemet nu, vilket är någonting man inte vågade göra innan de släppte 2.0-systemet som kom för något halvår sedan här. Styrassistenten gör ett bra jobb att hålla mig i filen, om än ibland så kan den vara lite nervös och ligger och skakar på ratten så här. Och den kan också vara lite hård när den korrigerar ibland, att man blir lite väldigt våldsam så här, så man blir liksom rädd och funderar på vad det är som händer. När det kommer till säkerhet så brukar jag hänvisa till Euro NCAP som krocktestar bilar, gör ett mycket bättre jobb än vad jag gör när det kommer till sådana grejer. Och det tänker jag göra även denna gång. Problemet är att de har inte testat 9.5 Touring, men de har testat 9.5, alltså sedanversionen, och den har fått 5 av 5 stjärnor med väldigt höga betyg också. Nio har ju sagt många gånger att deras högsta prioritet är säkerhet, och
jag skulle inte bli förvånad om den här bilen skulle få 5 stjärnor om de skulle testa den. Ska vi ta avsluta med att säga att den här bilen var en bil som jag tänkte mig att ja, den här skulle jag kunna tänka mig. Den är superhäftig, snygg, bra på flera sätt och så vidare i början av veckan. Men nu i slutet av veckan så är det ganska skönt att få lämna tillbaka den. Man sitter alldeles för högt, bagaget är alldeles för litet och byggkvaliteten trodde jag var jättefin i Nios bilar. Men här verkar det som att de har slarvat, det tycker inte jag är okej. En bil som inte ens har gått 1000 mil och läcker in vatten, då är det någonting fel. Jag hoppas att ni har uppskattat den här recensionen av Nio ETFM Touring och med det sagt tillbaka till studion. Tack så mycket för den biltesten, Kristoffer, och du är tillbaka redan nästa vecka med test av ytterligare en ny elbil. 1926 så bildades MHF som trafiksäkerhetsorganisation just beroende på att man såg att det fanns behovet av att ha en organisation som jobbar med alkohol och bilkörning. Nu 2026 så fyller MHF 100 år och som ett led i det så har vi tagit fram en satsning som vi kallar för MHF i backspegeln. Och idag så har vi kommit till vår utmärkelse årets trafikhjälte. Vi på MHF har sedan 2011 delat ut ett pris för årets trafikhjälte. En trafikhjälte är en person som utmärkt sig för att ha visat civilkurage, stor bragd och handlingskraft i risk- och olyckssituationer i trafiken. Denna är en förebild vars exempel motiverar andra att ingripa när någon behöver en medmänniska eller för att förhindra en trafikolycka. Själva priset består av ett diplom, en check på 10 000 kronor samt en skulptur i form av en glasdroppe designad av artisten Michaela Delacour. Vem som helst kan nominera en person till årets trafikhjälte. Bland 3 finalister ordnar sedan MHF en omröstning på sin Facebook-sida. Jag vill inte förlora vänner eller familj. Kör inte full. Den allra första vinnaren av årets trafikhjälte, det var Elisabeth Johansson från Riddaholm. Det var inte bara människor som kunde vinna. Redan andra året, 2012, blev det polishunden Tiger. Det var en chefer som spårade upp en rattfull förare som smitit från sin bil efter att ha kört i diket. Det ovanligaste stoppet går förmodligen till Lübeck i Stockholm 2021. Han använde sin grävmaskin för att blockera en rattfull förare på väg över en bro. Priset för årets trafikhjälte delas vanligen ut på Trafiknykterhetens dag som startade 2002. Från MHFs håll så kommer vi även 2024 utse årets trafikhjälte. Så det är hög tid för er att nominera någon som har gjort något extraordinärt för att stoppa någon som har varit påverkad av alkohol eller narkotikatrafiken. Och det gör ni enklast genom att ni skickar oss ett mejl på info@mhf.se. Då rullar vi vidare i programmet och det är dags för Vägens brott där vi idag har med oss Marie på länk och vi har även med oss polisen Jonas Rutgersson. Nu i Vägens brott så har vi med oss Marie på länk. Välkommen Marie till Vägens brott. Tack så mycket Thomas. Du, jag tänkte på det. Du har ju gått igenom lite grann vad som har hänt på våra vägar och runt om i Sverige sen senaste veckan. Och jag tänkte vi börjar i Märsta där vi hade en tragisk incident där en 11-årig pojke blev ihjälkörd på ett övergångsställe av en gängkriminell. Vad finns det att berätta om den händelsen? Och det var i juni förra året som det blev ett uppmärksammat fall då i Märsta. Och då är det så att en 28-årig man som är misstänkt för vållande tandvårdsdöd vårdade sig till trafik efter den här händelsen. Han var först misstänkt för grovt rattfylleri, men de misstankarna avskrevs efter provtagning. Åklagaren tycker att den här mannen har visat stor oaktsamhet när han passerade övergångsstället och körde ihjäl den här pojken helt enkelt. Och det är därför som man nu yrkar då på att han ska dömas för vållande tandvårdsdöd och vårdslöshet.
Och vi får ju följa upp det här fallet och se lite grann vad som hände framöver, för att förhandlingarna har inte varit än. Vi brukar rapportera mycket vad som händer i trafiken på vägen, men vi kan också nu konstatera att vi har ett rätt så unikt fall när det gäller en flygvärdinna. Vi pratar om flygfylleri, där vi hade en kvinna som hade över en promille. Marie, det är väl rätt så ovanligt, va? Ja, det är både ovanligt att flygpersonal har så hög promille och även att det kommer domar om flygfylleri faktiskt. Och särskilt om kabinpersonal. Det var så att ibland så gör man ju sån här oanmälda kontroller av flygpersonal, och det var det man hade gjort i det här fallet. Och då försökte den här flygvärdinnan smita ut bakvägen ur kabinen. Och det var då man testade henne, och då visade det sig att hon hade över en promille alkohol i blodet. Och man konstaterar då, rätten skriver i domen, att det här skulle kunna innebära skillnad på liv och död. Och därför så döms hon nu till villkorlig dom och dagsböter. Och det blir ju hela 25 800 i böter, vet jag. Och jag tänkte på, hon hävdade att hon bara hade druckit 2 glas vin kvällen innan. De vinglasen måste ju vara hiskligt stora, eller vad tror du? Ja, det är nog ett annat mått än som normalt gäller. Ja, nej, för det är ju så, ska man komma upp i en promille till dagen efter, så har man druckit rätt så stora volymer där. Och det är klart att flygvärdinnan har ju också en säkerhetstjänst, och vi vet att det görs inte speciellt mycket utandningsprov ombord på flygplan, så därför är detta ett unikt fall. Du, jag tänkte också på ett annat fall här, där vi hade en kille som har tjuvlånat regionens bilar, och då pratar vi om Skellefteå, på Skellefteå lasarett. Ja, det stämmer. Det var Region Västerbotten som reagerade på att det var en obehörig man i 30-årsåldern som man upptäckte i en av deras tjänstebilar. Och då kollade man upp det här fallet, och det visade sig när man kollar på liksom den tekniska dokumentationen i de här bilarna att han har kört vid 31 tillfällen och kört vid deras tjänstebilar olovligen. Så han är nu misstänkt för 31 fall om tillgrepp av fortskaffningsmedel och även en rad bedrägerier och olagliga inbrott. Allt under hösten. Vi får hoppas att de på Skellefteå lasarett ser över sina rutiner om hur man förvarar bilnycklar med mera, så att behörig personal är de enda som har tillgång till dem. Jag tänkte på det här med att stoppa rattfylleri. Där hade vi faktiskt ett par killar i Karlstad som gjorde en heroisk insats. Vad vill du berätta om det, Marie? Jo, det var de två kompisarna Oliver och Herman som är 20-årsåldern. Det var i februari i år. Så var det så att de var ute och gick i Karlstad, när en av dem plötsligt blev påkörd på benet av en bilist. Och de tyckte det här verkade konstigt, så de följde efter den här. För de var rädda då att det kanske handlade om en rattfyllerist. Och då var det så att den andra killen också blev påkörd, men över foten istället. Och så då försökte de hoppa undan. Men då följde de efter honom i en återvändsgränd och faktiskt gjorde ett ingripande, ryckte upp dörren och tog bilnycklarna från den här rattfylleristen. Man gjorde ju ett envarsingripande där, så det var väl bra initiativ från de här killarna. För den här killen hade ju faktiskt hela 1,82 promille, så att han var ju dyngrak vid det här tillfället. Och inte nog med det. När polisen tog han så satt han också och drack öl i bilen. Och han åtalades nu misstänkt för grovt rattfylleri och grov olovlig körning. Precis. Man kan ju säga det att det var ju först när de här killarna gick över vägbanan och touchade honom första gången som han blev överkörd. Men sen var han ju faktiskt påkörd över foten på en av de här killarna under tiden som de försökte stoppa honom. Så de har gjort en stor insats, tycker jag, i det här fallet. Vi hade också ett uppmärksammat fall där vi går till Surahammar i Västmanland, där vi hade en krock i 147 kilometer, och det var en 50-årig kille, tror jag det var, som döms nu till vållande till annans död. Ja, det stämmer. Det var en man som var ute och vansinnekörde, kan man väl säga. Han körde mer än den dubbla hastigheten, 147 km i timmen på 70-väg. Och då frontalkrockade han med en annan man som var i 40-årsåldern. Och då tyvärr så tragiskt nog omkom den här andra mannen då. Så nu döms den här mannen, föraren i 50-årsåldern, till fängelse i 2 år och 6 månader för grovt rattfylleri, grov vårdslöshet i trafik och vållande till annans död, grovt brott. Det är väl lite ovanligt att det blir så pass stor påföljd, bara, Thomas? Ja, det tycker jag. Han hade ju 0,61 promille i blodet då vid tillfället. Ja. Du, jag tänkte på det här med promille och trafik, så har ju faktiskt polisen varit ute och kontrollerat busstrafiken i Skellefteå. Och där har vi lite nya information också. Ja, det stämmer.
Det var allmänheten som tyckte att polisen skulle kontrollera busstrafiken i Skellefteå. Och då gjorde man det. Man kollade både på hur man följde trafikregler allmän och även på om de använde mobilen under färd. För det var några som tyckte sig observera att de gjorde. Men det visade sig att det var ingen chaufför, glädjande nog, som hade använt mobilen under färd. Utan de hittade bara några andra mindre förseelser. Och polisen är nu väldigt nöjda med resultatet och tycker att busschaufförerna sköter sig bra. Det är en eloge till busschaufförerna i Skellefteå, helt enkelt. Det tycker jag, det är en eloge. Men det fanns en oro innan i alla fall, eftersom man hade sett chaufförer som satt och rattsurfade under färd. Men det är roligt att de har kommit till lite bättring i Skellefteå. Du, när vi pratar om det här med rattfylleri med mera, så är det ju inte bara de konsekvenser det kan få i trafiken om någonting händer. Jag tänker på den krog i Visby där man faktiskt har blivit av med sitt serveringstillstånd. Hur hänger det här ihop, Marie? Jo, det är så att en krog i centrala Visby som för tredje gången har fått en erinran från Region Gotland när det gäller serveringstillståndet. Och den här gången handlade det om att en av ägarna dömts för rattfylleri. Så det kan få konsekvenser på mer än ett sätt. Precis. Och det är ju också så att de har varit i luven lite grann förut och man har varit på väg att bli av med serveringstillståndet vid tidigare tillfälle också. Ja. Du, jag tänkte på det här med tips till allmänheten, eller tips från allmänheten till polisen är ju oerhört viktigt. Mycket av den verksamhet som polisen gör är ju underrättelsebaserad. Och framförallt så är det oerhört välkommet om man kan få in tips på människor som faktiskt notoriskt sett begår rattfylleribrott av olika slag. För det är ju som så att en liten del av de som kör påverkade är de som står för en väldigt stor del av antalet svårt skadade och dödade i trafiken. Och det har ju kommit in en del tips sen förra veckan. Och jag tänkte då framförallt om vi ska börja med det tips som kom in på Tjörnbron, Marie. Ja, det stämmer. Då var det så att polisen fick in samtal från allmänheten om att det var en personbil som hade en uppseendeväckande körstil så att andra bilar reagerade. Och då skickade polisen iväg en patrull dit och när man kontrollerade den här mannen då som var i 75-årsåldern så blåste han tyvärr positivt för rattfylleri i polisens sållningsinstrument helt enkelt. Ja, det är bra observerat i det här fallet. Vi hade en liknande incident i det här fallet, fast det var i Halmstad. Där en efterliggande bil konstaterade att bilen framför vinglade något kraftigt och ringde polisen. Ja, det stämmer. Den här bilen pendlade väldigt mellan filerna och var nära att köra av vägen och så vidare. Och då när polisen fick stopp på den här mannen i 35-årsåldern så blev han misstänkt för rattfylleri efter provtagning. Och ytterligare tips har kommit in bland annat då i Sollentuna där vi hade en misstänkt rattfyllerist på E4 som blev tipsad ut allmänheten. Ja, det var en privatperson som var modig och körde efter den här bilföraren som körde både väldigt fort och väldigt vingligt. Och han körde efter den här bilen tills att polis kom och hjälpte till och stoppade den. Och då visade det sig vara en man i 55-årsåldern som också han blev misstänkt för rattfylleri. Det är bra. Det här med vägbrott, Marie, så är det ju så att vi har ju väldigt mycket av det som vi kategoriserar vägbrott är ju dieselstölder som sker. Och där hade du någonting att rapportera om när det gäller stölder som skedde i Västerås. Ja, det var ett företag på Slakterigatan i Västerås som de tråkigt nog upptäckte att de hade blivit utsatta för stöld av diesel. Och då hade man de här tjuvarna totalt fått tag i 300-400 liter diesel. Med stölden. Det måste vara ganska mycket, antar jag. Det är väldigt mycket diesel. Men vi kan ju faktiskt vara glädjande nog säga att dieselstölden har minskat det senaste året. För att 2022 så rapporterades över 3700 dieselstölder i Sverige. Och 2023 så var den siffran nere på 2800 på ungefär. Så det är ju ett steg i rätt riktning i alla fall. Men även där behöver man få in tips från allmänheten när man ser folk som då slangar fordon med mera. För det här sker oftast i organiserade ligor. Ja, och det är ju inte ovanligt att de händer ut för andra brott, så det kan vara en bra idé. Jajamän. Du, jag tänkte på det här med andra brott, så hade vi ju en vinglig färd som gick över 200 km på E4 för en tid sedan norr om Uppsala. Vad finns det att berätta om den färden? Ja, det var väldigt läskigt. Det var strax innan midnatt så var det på E4 norr om Uppsala som när polisen ska försöka få stopp på en förare så drog han helt enkelt iväg. Och körde så fort som 200 km i timmen under en sträcka på 5 mil. Han försökte även preja polisbilarna. Och till slut när man då fick fast i han. Så nu är han misstänkt för drograttfylleri, det ganska nya brottet, blåljussabotage och grov vårdslöshet i trafik.
Precis, för här blev det ju en del skador både på fordon med mera, och jag vet att de två poliserna som var efterföljande, även de fick uppsöka sjukhus för kontroll efteråt. Så att det var tur att man fick stopp på den här vansinnesfärden som skedde vid det här tillfället. Jag tänkte på det här med rattfylleri och cykling. Det är ju så att i Sverige så har vi ingen lagstiftning, det som man många kallar för styrstångsfylla med mera. Men där hade vi någon som blev lite förvånad som var ute och far omkring på en elsparkcykel, en man i 20-årsåldern. Vad hände där, Marie? Ja, då var det polisen som fick syn på en elsparkcykel som de tyckte körde vingligt, så de uppmärksammade honom. Och när de stoppade honom för kontroll så visade det sig att han var narkotikapåverkad och hade narkotika på sig. Och orsaken till att han då blev misstänkt för rattfylleri är ju att den här elsparkcykeln har så hög effekt så att det klassas som en moped. Den klassas som motorfordon helt enkelt, och då blir det ju en helt annan påföljd i det fallet än om det hade varit en vanlig cykel eller en elmoped, en elcykel med lägre effekt. Och jag tänkte vi avslutar lite grann där med ett uppmärksammat fall i Stockholm. Där hade vi ju faktiskt en förare i 40-årsåldern som var som nu är misstänkt för drograttfylleri och narkotikabrott med mera. Han kom ju körande genom stan med motorhuven öppen och med punktering. Det måste vara lite ovanligt framfart. Ja, det hoppas vi ju verkligen. Det låter ju livsfarligt både för den föraren och för andra. Men det är då allmänheten som har varit rådig igen och uppmärksammar det här. Och tipsa polisen som då får stopp på honom så småningom, som tur är. Det är ju tur att det inte händer någon värre, tänker man ju. Det kunde slutat väldigt illa eftersom han både dålig sikt och annat. Men han körde ju då i centrala delarna både på Odengatan och på Västerbron. Så att det är ju så att stöter man på någon där som är ute och kör påverkad så är ju tipsningen en oerhört viktig del för att polisen ska kunna göra ett bra jobb. Tack så mycket, Marie, för din medverkan i Vägens brott den här veckan. Tack, Thomas. Mm. Och alldeles strax efter de här efterlysningarna så kommer vi fortsätta att prata om vikten av att tipsa i trafiken. Men först lite efterlysningar. Ja, vi börjar i Arvika där en Toyota RAV4 hybrid ABD årsmodell 2020 stals mellan 7.30 och 11.40 på Kyrkogatan i centrala Arvika. Registreringsnummer är YMM61P. Mellan den 9 februari och 21 februari stals en svart BMW X7 X-Drive 30D årsmodell 2021 på en parkering vid Valnötstigen i Mariestad. Registreringsnumret är KBX81A. Sen i Kungälv stals en vit Renault Clio 1.0 TCE årsmodell 2021. Stölden skedde tisdagen den 9 april på parkeringen intill Kungälvs sjukhus. Bilen parkeras vid 9-tiden och när ägaren kommer tillbaka vid 14.50 är bilen borta. Registreringsnummer är MCW73A. Har du sett någon av dessa fordon? Var vänlig ring Larmtjänst tipstelefon 020 325 325 eller polisens tipsnummer 114 14. Ja, då var vi tillbaka här igen i Vägens brottsstudion och vi har med oss Jonas Rutgersson, poliskommissionsinspektör i Stockholm. Ja. Välkommen! Tackar! Du, jag tänkte på det här med tipsning av rattfylleri. Mm. Hur beroende är ni av att få in tips på just rattfylleri eller drograttfylleri? Väldigt mycket. Vi står ute efter vägarna och har våra kontroller. Där hittar vi en hel del. Men vi är också beroende av allmänhetens information som hjälper oss i vårt arbete. Man kan tipsa oss på flera olika sätt. 114 14 är en tipstelefon. Man kan gå in på vår hemsida. Men om du ser en polis på stan som inte ser ut att ha något att göra för stunden, gå fram och prata. Fråga hur man ska agera i enskilda fallet. Den enskilda polismannen kan med enkelhet skriva ner ett tips i sin mobiltelefon. Mm. Jag tänker på det i lite olika former. Om man ser en människa som kommer ut raglande, är påtagligt brusad och sätter sig i bilen, då är det väl 112 ändå om man ringer i så fall? Absolut, 112 direkt, inte 114 14. Pågående brottslighet eller därintill, 112. Mm. Och visst är det som så när det gäller just rattfylleribekämpning så är det ett prioriterat brott hos polisen. Så att om man får in ett tips som en pågående rattfylla så prioriterar man då agerar vi på det. Jag ska inte svara för vår länskommunikationscentral som gör de här prioriteringarna. Men mig vetligen så agerar vi på rattfylleri. Om man sitter i ett läge då där man har en arbetskollega eller man har någon vän som man vet om regelbundet krökar väldigt hårt under helgen och åker bakis på måndagar, hur tipsar man då i ett sånt fall?
Jag tycker man faktiskt ska ha det kuraget att man inledningsvis pratar med sin vän. Kompis till kompis. Eller arbetskamrat till arbetskamrat. Och var ärlig. Nu är inte jag någon psykolog och kan inte det där. Men jag tror att ärlighet vara längst. Och man berättar om det man ser och det man upptäcker. Och frågar hur det egentligen står till. Och är det som så då att man, om de ändå sätter sig i bilen, då bör man lägga tips? Ja, det bör man göra. Och jag kan med all förståelse förstå att det blir problematiskt att anmäla sin kompis som man har haft genom alla år. Därför tror jag hårdare på att man faktiskt pratar med sin vän om det man faktiskt ser och upplever. Precis. Och vi har faktiskt varit ute på stan för att se vad människor tycker just om det här med tips eller annat. Och vi tar en titt på det här. De flesta håller med om att alkohol och droger och trafik inte hör ihop. Hela 99,8% av trafiken sker med nyktra och drogfria förare. Trots att det bara är 0,2% av all trafik som sker med påverkade förare så blir effekten stor när det kommer till dödsolyckor i trafiken. Var fjärde dödsolycka beror på alkohol eller drogpåverkan. Detta gör att fylleriet till ett av våra största trafikproblem. Vi har gett oss ut på stan för att höra om folk har stött på någon som sätter sig påverkad i bilen och hur de då har reagerat. Har du sett någon som har satt sig någon gång påverkad i bilen efter att ha intagit alkohol eller narkotika? Nej. Ja, det har jag. Nej, det tror jag inte. Ja, det har jag faktiskt. Ja. Jag har ju åkt efter en som förmodligen var rätt så påverkad av alkohol. Vad gjorde du då? Ringde 112. Nej. Det är klart vad jag sätter. Och det är få som kör mig så arg. För det är inte bra. Nej. Vad skulle du göra om du såg någon här nu? Jag skulle väl försöka säga till och inte köra. Försöka stoppa? Den skulle jag ju stoppa ganska omgående. Ring polisen. Jag har hindrat folk från att köra bilen när de är påverkade. Det gör man inte bara. Nej. Och se att liksom allmänt så skulle jag ringa 112 eller någonting sånt där. Ringa polisen? Jag skulle ju försöka stoppa personen i fråga. Och lyckas jag inte med det, då är väl polisen nästa samtal. Ja, det var en svår fråga, men jag borde nog ringa polisen eller något. Det finns ju gånger jag har gått dit och sagt till och liksom löst att de inte kan köra. Jag skulle väl försöka säga till och inte köra. Har du någon gång tipsat polisen? Nej. Jag har aldrig ringt polisen, men jag vet andra som har gjort. Men det väntar inte för långt, så det spelar en stor roll. Om det skulle vara någon annan som inte jag känner, kanske jag ser upp det. Om det är en nära vän så skulle jag undvika att tipsa polisen. Lite reflektioner. Du såg vad människor på stan tyckte om det här med rattfylleri och hur man agerar. Ja, reflektionen är ju att det är många som verkar ha sett det. Några säger att de har ringt 112. Någon visste nog kanske inte riktigt vad den skulle göra. Men jag säger så här, 112 vid pågående brottslighet eller därintill som jag sa tidigare. Är det så att man känner att man kanske skulle klara av att ingripa på något sätt? Gör det, men med omtanke om sig själv. För det har man rätt att göra ett envarsingripande. Ja, precis. Men man ska också komma ihåg, jag vill vara noga med det, att det är bilar, det är trafik, man kan fort bli skadad själv. Mm. Så att är det så att man känner att man inte bemästrar situationen, då är det 112 som gäller. Mm. Och man kan också på er hemsida sagt, få lämna tips. Längst upp i högra hörnet finns det en tipsfunktion där man till och med kan vara anonym, och det skulle vara så. Det går bra. Mm. Tack så mycket Jonas Utkersson, och lycka till med fortsatt verksamhet. Tack. Mm. Ja, sen har vi dessa rambilar som återkommer varje vecka. Denna gång en svart ram 1500 Crew Cab Limited Edition, årsmodell 2021, som stals i carporten som tillhör en villa i Nykvarn, väster om Södertälje. Registreringsnummer är CPK34E. Vi åker uppåt landet till Kalix, där en grå Volkswagen Caddy Cargo årsmodell 2021 stals på parkeringen vid badhuset på Centrumvägen i Kalix. Registreringsnummer är BOK12C. Och sista efterlysningen för idag har vi en husbil. Peugeot Weinsberg Karasut 650 MF årsmodell 2023. Husbilen hyrdes vid ett husbilsföretag i Kristinehamn men lämnades aldrig åter på återlämningsdagen den 27 mars. Registreringsnummer är FUB45G.
Har du sett någon av dessa fordon? Var vänlig ring Larmtjänst tipstelefon 020 325 325 eller polisens tipsnummer 114 14. Ja, då börjar vi gå ner för landning här i dagens program. Jag tänkte innan vi avslutar så tänkte jag återkoppla lite grann till dig, Felicia. Mm. Den berättelsen du har är ju oerhört gripande för oss alla. Mm. Och vi vet att tipsningsfrekvensen kring rattfylleri har minskat något hejdlöst. Vad har du att säga om det? Vad tycker du? Alltså jag tycker att man ska ändå visa på civilkurage och ändå våga ringa. Och är du inte säker så följ efter bilen lite om du nu åker i din bil och se om de är ute och vinglar på kanten och kör. Alltså om du får magkänslan så ring. Vänta inte och ring 112 eller ring 114 14. Mm. För det kan vara ditt barn nästa gång eller din syster eller ditt barnbarn. Mm. Jag tänkte på den rattfylleristen som orsakade dödsolyckan för Siri. Det var ju både Siri och hans fru som omkom i den dödsolyckan. Mm. Där vet vi ju, eller du vet också, att det var människor som hade uppmärksammat honom tidigare. Han hade problem. Ja, precis. Så hade människor agerat och tipsat så kanske situationen har sett annorlunda ut. Ja, precis. Då kanske hon hade levt idag om man hade fått rätt hjälp ifrån början av samhället och att folk hade reagerat. Och det är alltid bättre att ringa en gång för mycket än en gång för lite. Det handlar ju om att rädda människoliv. Ingen ska behöva dö och skadas i trafiken på grund av alkohol eller bilkörning. Nej. Precis. Tack så jättemycket för din medverkan, ja, tack själv, här i programmet idag. Nästa vecka så är Kristoffer tillbaka igen med ytterligare en nybilstest. Därefter har vi tänkt grotta ner oss i allt vad som heter när det är släpvagnsvikter och husvagnar. Vi har en ny expert med oss i studion som kommer att ge er bra tips inför husvagnssäsongen. Och vi avslutar dagens program med Tove och Ingmar som bjuder på lite skönsjungande musik. Tack så mycket för idag och ta nu försiktigt trafiken så hörs vi igen nästa vecka. Hej och tack! Musik ska byggas utav glädje. Av glädje bygger man musik. Musik, det får du ändå medge. Gör glädjen ännu mera glädjerik. Mitt hus är byggt av båda delar. Mitt hus, det la de grunden till. För flera tusen år sedan eller mera. Så kliv in, känn er som hemma om ni vill. Mitt hus är 7 oktaver högt. Cirka 16 takter brett. Som skorsten har jag en dragbassun. Och ena flygen är en spinett. En vägg består av symfonier. Entrén är ett preludium. Här mår jag bra, hur känner ni er? Vi bygger ständigt till så får vi rum. Musik ska byggas utav glädje. Av glädje bygger man musik. Musiken den föddes får ni medge. Ut ur ekot av vårt allra första skrik. En sockerbagare här bor i staden. En jungman Jansson, hej och hå. De dekorerar själva fasaden. När jag var liten med socker på. Sen kom det duktigt folk från trakten. Vars arbetsdisciplin är